I den här uppgiften så ska jag då rita en graf som visar myntets värde som en funktion av antalet år. Och här kan jag välja att göra på två sätt. Jag börjar med att skriva en x-axel så här. Den kan vi rita ut här. Sådär. Och så sen så tar jag noll år här och så tar jag två rutor för ett. Så då blir det två där. Tre där. Fyra där. Och här har jag då tid i antalet år. Sådär. Och så ska vi väl ha femman där också. Sådär. Men sen då i den här Y-axeln. Då kan jag ju börja med att markera Origo här. Och så börja med 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 110-120. Då kommer vi väldigt högt upp innan ens grafen börjar. Det andra sättet att göra det är att ta en bruten axel. Och då brukar man göra så här att man ritar upp den lite grann och så sen så gör man såna här. Så. När man talar om att den här axeln är lite ihoptryckt. Då kan man börja på vilken siffra som helst ovanför den här brytningen här. För då visar man att det här avståndet därifrån ner dit, det är inte lika stort som det här avståndet. för Vi måste ju skala den här axeln på ett rätt sätt. Så då kan vi sätta... Eh, vi kan sätta... Om vi sätter 120 här. Sådär. Då kan vi titta 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. Vi ska ju upp till 249 så det funkar ju inte. Så om vi tar 10 då. 200, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200 har vi där. 210, 20, 30, 40. 50. Det verkar ju stämma. Så då kan vi ju, om vi vill också skriva ut här då lite siffror. Jag ska ta ändra tjockleken. Om vi tar 120 då kan vi skriva 140 där. 50, 160 där. 70, 180 där. 200, 220, 30, 240. Sådär. Och så skriver vi KR här och här har vi värdet. Då. Sådär. Då har vi eh, gjort oss klara för att sätta ut de här punkterna. Så det är väl bara att sätta ut dem. Då ska jag ta och byta penna. Jag väljer att skriva dem lite större så att de syns. Efter ett år så är värdet 120. Så jag tar och sätter 120 där. För det är där jag ska börja efter ett år. Jag börjar inte här vid noll år. Utan efter ett år. Så. Och sedan så tar jag och sätter år två, 144. Då har jag 150 där, 140, 144 det där. Och efter tre år eh, så har vi då 173. Så vi har 170 där. 175 i mitten, så lite längre ner. 173 någonstans där. Och så sen efter fyra år så är det 207. Fyra år, då ska vi upp till 200. Nästan upp dit någonstans, 207. Och så sen efter fem år så ska vi upp till 249. Så ska vi fortsätta uppåt sådär. 240 och nästa är 250. Så lite under den. Sådär. Och så ska vi ta och rita här. Och när man ritar så ska man försöka rita med en så mjuk rörelse som möjligt och inte dra räta linjer mellan de här punkterna för då blir det jättekonstigt. Och nu har jag tagit och vänt på min ritplatta lite grann så jag kan försöka rita en, en jämn linje så här. Och jag tar och provritar den här i luften några gånger innan jag sätter ner pennan. För att försöka få den här kurvan så bra som möjligt. så där borde det bli.